Och gör halt. Falken. Ja, det får jag. Här kommer världens bästa ridpar. Maja. Törn, jag gör det. Maja och Nikita. Okej, jag har redan gjort det. Och Kajsa. Med Kyla. Någon tjej gissar. Nikita är lite spritt. Var det Mickis? Varför? Då är det fel. Jag har käften. Jag är faktiskt skuld. Claudia Solsson. Tyst. Det kommer Saga. Vad kommer nu? Claudias bästis. Simfi. Och Novi. Och Nakaita Nikita där längst bort. Och Nova. Och Mr. Bean. Bönan, alltså. Och här är banjobus. Här. Söta lilla banjobus. Här kastar av alla i hoppningen. Och Isabel med sin Sanny Panny. Och här är Maja Törngren med sin ponny Nikita. Och här är Kajsa med sin ponny Kyla. Här står det Kylas rumpa och Nikitas rumpa lite där bak. Och sen spirr. Vad roligt.